Det finns en berömd fotograf som sa att de 10 000 första bilderna du tar, de är de sämsta. Hej och välkommen till Fotografins grunder. Idag sitter vi inte hemma utan i Bergen i Norge. Och jag har varit runt lite grann i Norge och det betyder ju inte att jag tänker svika mina tittare. Så att här kommer ändå ett avsnitt, en fortsättning på det här temat med 6 tips för bättre bilder. Passar bättre än att i det här bergiga landet påminna om vår gamla skidhjälte Ingemar Stenmark. Ni vet när reportern kom och sa att nu hade du tur igen och vann ytterligare en världscuptävling. Tur, sa Stenmark. Jag vet ingenting om tur. Men jag vet att ju mer jag tränar, desto mer tur har jag. Och det är precis vad som jag tror gäller oss fotografer också. Att vi behöver träna. Fotografi är ju ett hantverk, så mycket handlar om att verkligen vara igång och fotografera. Ute eller inne eller vad det nu är för bilder man gillar att ta. Men att man är igång och fotograferar. Men också att man pluggar på. Det finns väldigt mycket böcker om fotografi. Det finns också väldigt många bra kurser som ofta innehåller både teori och praktik. Passa på att gå en eller flera sådana. Det brukar göra att man utvecklas väldigt mycket och inte minst lockas att ta bilder av typer som man kanske inte skulle föreställa sig att ta annars. Och glöm inte att titta på massor med bilder. Och jag pratar inte bara om fotografi utan även om konst. Gå och besök konstutställningar, fotoutställningar förstås, fotografer som har bildvisningar och se massor med bilder. Sen är det ju också så att man som fotograf behöver förbereda sig många gånger. Och det kan vara att i förväg besöka platsen där man ska ta sina bilder, den location man ska använda, eller åtminstone kolla in kartor och beskrivningar så att man kan räkna ut när, var och hur man kan ta sina bilder på bästa sätt. Många gånger har jag också upptäckt att man behöver komma tillbaka. Att man första gången får man i och för sig några bilder, men inte alls de bilder man ville ha. Och då får man packa ihop sina grejer och komma tillbaka en annan dag i ett annat ljus eller med andra förutsättningar i övrigt.
så att man kan ta de där bilderna som man verkligen ville ta. Sen händer det ibland att man tar sina bilder i huvudet, man får en idé vad det är för bild man vill ta, men och kanske skissa ner något i ett block eller så, men sen kan man få jobba en hel del innan man har fått till förutsättningarna så att man verkligen kan göra en sån bild och få in den i kameran också, för det är ibland en helt annan sak. Men som sagt var, öva och plugga på och förbered ordentligt. Packa rätt saker i kameraväskan och besök platsen i förväg och sådär. Så ökar chansen att du har tur med dina bilder. För det där med tur, det handlar väldigt mycket om skicklighet. Det här med att öva. Det finns en berömd fotograf som sa att de 10 000 första bilderna du tar, de är de sämsta. Och det kan ligga en till del i. Jag tror i och för sig att i den digitala världen där vi rasslar iväg bilder ganska snabbt, då är det kanske de 100 000 första bilderna som är i huvudsak rätt kassa. Sen börjar man få upp formen. Malcolm Gladwell, han sa att för att bli riktigt bra på någonting så behöver man öva i 10 000 timmar. Och det är kanske ett annat sätt att se på det hela. Jag tycker det stämmer ganska bra, för på den analoga tiden då tog kanske en bild i alla fall i genomsnitt en timme från exponering till att den var framkallad och klar. Okej. Det här var allt från fotografins grunder idag. Nästa gång tror jag att vi är hemma i studion igen. Tack och hej.